Tjugo Kim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det dags att redovisa tips SM omgång 4. Hur gick det för Tokyoke då? Ja, jag hade ju mer än 8 rätt. Jag hade 9 rätt faktiskt den omgången. Och det var ju VM-kvalmatcher och så. Vi ska se om vi var nära och få fler. Österrike-Irland, där hade jag satt en 2 på den. Jag hade 1 kryss, så rätt så nära. Och sen hade Georgien-Moldavien, där hade jag en 1. Och sen har vi Coventry-Scunthorpe. Hade en 2. Så jag var ju rätt så nära 12 rätt om man säger så. Alltså det är bara ett mål ifrån där. Gillingham vann ju där. Så, men nära skjuter ingen hare som vanligt. Och det blir ingen vinst. 9 rätt. 19 kronor gav det. 10 rätt. 13,49. Hur ligger jag till i statistiken då? Sammanlagt på 4 omgångar, då får jag ta väck den sämsta, då har jag 27. Så jag ligger på placering 9065. Och han som leder, han har 34 rätt. Så jag kan nog känna mig rätt så kör där. Det är 2 omgångar till. Visserligen skulle jag få 13, 13, 26, 36. Ja. Då ska det till ett mirakel att jag får 13 rätt 2 gånger, men det tror jag aldrig kommer att hända. Men man vet ju inte, så... Men vi kämpar på. Jag är ute efter att få in 13 rätt i alla fall, och man vet ju aldrig. Det var lite bättre än förra rundan, eller de 2 senaste rundorna, men det hjälper inte ändå. Så vi ska se nästa veckas... Vad heter det? Nästa vecka, om vi kan hitta den. Då får vi gå in här igen. Omgång 5 blir det då. Då är vi tillbaka igen. Premier League. Tottenham, West Ham. Ja, spännande omgång. Och United är inte med, så det är något. Men vi får kolla lite. Ni får kolla på fredag, för då kommer min rad hur det ser ut. Men som sagt, ni är rätt hade Tokyoke förra omgången. Det var allt för detta lilla klippet. Ha det nu bra, så sa vi så. Tjo och Kim, nu försvinner Joakim.